En fantastisk morgon får man väl nästan säga i Jönköping vid din arena, Sofia Paldanius. Ja, helt min är väl inte. Ja, men nästan. Jönköpings energiarena, men den, ja, den känns som min. Här har man ju varit många timmar, paddlat många mil. Och ja, så här år så förstår man ju varför man la all den här tiden, absolut. Ja. Olympiska spel och världscuper och individuella placeringar. Det finns ju hur lång meritlista som helst kring Sofia Paldanius. Ja, jag har ju en lång karriär. Jag har varit på 5 OS och det kan man ju räkna själv att det är 4 år mellan varje. Så att jag har hållit på ganska länge. Och däremellan har det blivit lite VM-medaljer och EM-medaljer och en otroligt massa SM-guld och sådär. Och så har jag vunnit den totala världscupen. Hur känns det när man tittar tillbaka till karriären? För just nu har du gjort en, kan man säga, en liten paus. Nej, men jag har slutat helt och hållet. Men är det säkert? Ja, det är säkert. Fast jag kan ju, en sån här dag så blir jag ju sugen. Ja. Och jag tränar en del och är en sån solskenspaddlare. Så är det fint väder så paddlar jag. Jaha, du väljer väder. Ja, innan kunde man inte välja så det får dra den nyttan. Sanda gymnasiet är ju en del av din vardag. Ja, det är en väldigt rolig del. Ja. Det är kul att få vara en del av det och utveckla unga talanger och dessutom ha bra, liksom bra samtal med de andra coacherna från andra idrotter och så. Men ja, så där är jag några dagar i veckan. Ja. Mm. Ifrån kanot och elitsatsning och sanda till det andra stora ämnet som du brinner för, det är mat. Ja. Och kost. Ja. Och närproducerat. Ja, jag gillar ju det lokala på alla sätt. Så, och att äta det som vi har här omkring oss är väl en fantastisk grej att kunna göra det. Ja. Det är inte bara smart utifrån miljön och ekonomin och samhället, utan det är också smart för en själv. Mm. Det känns som att det är meningen att det är så vi ska göra. Ja, man ska vara lite smart mot sig själv och sin egen kropp och sitt välmående. Det är någonting som det lär man sig i alla fall när man ska försöka prestera på allra högsta nivå. Ja. Att kosten är ju kroppens byggstenar och är ju A och O. Hur bygger man en bra kost för vardagsmotionären, om man säger så? Ja. Det där är ju faktiskt väldigt viktigt. Det är en bra fråga att ställa nu för att det är viktigt att identifiera att om jag är en vardagsmotionär, jag är inte en elitidrottare. Nej. Och där är det väldigt stor skillnad. Mm. För är du elitidrottare då är det supernoga med timing, återhämtningsmål och att du får i dig tillräckligt med kalorier. Mm. Är du vardagsmotionär så är det inte riktigt samma krav och det kan jag känna att det är ganska skönt för mig nu till exempel att innan varit så noga med allt med maten att nu så, ja men missar jag ett mål som inte hela världen. Nej. Ja. Hur tänker vi? Hur ser matsedeln ut hos Sofia Paldanius och din familj? Ja, den handlar ju om en ständig kompromiss skulle jag säga. Det är många som olika livet i övrigt? Ja, men som livet i övrigt och det finns ju en charm i det. Och det är ju, jag gillar ju utmaningar. Ja. Men jag har väl ändrat mina kostvanor också lite sista åren. Det vet jag inte om det. Jag har alltid gillat vegetariskt. Mm. Jag är uppväxt med en mamma som är vegetarian. Mm. Så jag har ätit mycket vegetariskt. Mm. Och det försöker jag hålla i. Sen sista kanske 10 åren har jag tänkt mer på att äta klimatsmart. Liksom ekologiskt hållbart och närproducerat. Mm. Och lite efter säsong och så. Mm. Sen äter jag ju, det händer att jag äter kött och äter fisk och så. Mm. Men att jag försöker liksom basera det. Att det är liksom vegetariskt. Så. Ja, precis. Du, tallriksmodellen hör man ju mycket om. Jag har hört mycket om det. Man ska ha halva tallriken med grönt och så kan man toppa med lite annat. Vad säger du då som är kostexpert? Ja, jag säger ju att den är ju bra. Den är kanske bra för dig då. Ja. Men jag vet inte hur mycket vad du gör i övrigt. Så, men det där är ju väldigt individuellt. Jag tror att det är väldigt viktigt att utgå från sina behov och någonting man ser om jag pratar, liksom till exempel ungdomar som tränar mycket, att många äter för lite, de får i sig för lite kolhydrater. Ja, och hur, de orkar hur inte får man i sig rätt kolhydrater? Vad ska man äta för att verkligen fylla på det behovet? Ja, men det finns, kolhydrater finns i väldigt mycket.
men man ska ju välja kolhydrater med kvalitet. Så att visst, du får ju i dig kanske mest kolhydrater om du äter lösgodis. Mm. Men äter du bananer så är det bättre. Mm. Så jag fortfarande är mycket frukt och grönt. Men att inte vara rädd för potatis, pasta och ris om du tränar mycket. Nej. Absolut inte vara rädd för det. För det ser man ibland att en del är, och det blir den här proteinhetsen. Och tränar du mycket så behöver du energin för att orka träna. Vilken sjö i vår närhet är absolut bäst för din sport? Nu ska jag ju säga Vättern egentligen, ja, men det blåser på för ofta bort där. Så om jag får välja en favorit så åker jag gärna till Stråken där. Stråken. Ja, Mullsjöhållet. Ja. Där är det alltid skyddat. Ja. Där är det grymt. Mm. Du, tillsammans ska vi faktiskt på idrottsinslag 4 i Elmiaden. Det är ju kollegor till dig inom olika grenar som tävlar i den här femkampstävlingen. Och vi har kommit fram till den fjärde grenen, och det är skytte. Så det ska vi titta på nu. Tack så mycket. Ja, tack.